En sällsynt varning från NATOs generalsekreterare Jens Stoltenberg. Han varnade Tyskland för det stora beroende av kinesisk 5G-nätverksutrustning och sa att Pekings värderingar går stick i stäv med NATOs. Stoltenberg sa att Tyskland bör lära sig av tidigare misstag, som att förlita sig på rysk energi och undvika fortsatt användning av kinesisk telekomutrustning. Detta skedde vid Natos första årliga konferens om cyberförsvar. I Tyskland kommer för närvarande 50 60 av 5g nätet från kinesiska tillverkare, däribland Huawei och ZTE. Det är högre än i något annat europeiskt land. Det tyska inrikesministeriet sa att telekomoperatörerna bör minska mängden kinesisk 5g utrustning till mindre än 25 inom tre år. Men andra ministerier har inte varit snabba med att backa upp detta.